Till alla hjärtligt välkomna till detta mitt första föredrag här i Malmö i 79. Och jag skulle överbringa en hjärtlig hälsning och också från Martinus önskar er en god fortsättning på det nya året. Och ämnet för detta första föredrag är aggression och nästa kärlek. Man kunde kanske också kalla det vägen ut ur helvetet. Och jag skulle gärna vilja börja med ljusbilder med detsamma. Då ska vi hitta ut av om till en del av dem behöver vi inte släcka, men kanske ibland ett par av dem måste vi ha släckat i taget för att kunna se det tillräckligt tydligt. Jag startar med Martinus symbol nummer 3, intolerans. Vi ser jorden i brand. Och det symboliserar ju allt vad som heter krig. Krig, intolerans, hat, vrede. I alla variationer, inte bara det vi brukar kalla krig. Och vi ser hur jorden ligger i mörker. Men på samma gång ser vi också strålarna här. Från det symbolet här som är uttryck för vad Martinus kallar det gudomliga skapelprincipen. Och Martinus talar om att från detta skarpa princip. Och det vill alltså säga från gudomen. Men gudomen är ju inte en gammal man någonstans. Gudomen är hela universum. Som ett levande väsen. Bara ut i vi lever och rör oss och är till. Men gudomens primära medvetande består av de levande väsen. Inuti alla spiralkretslopp som har kosmiskt medvetande. Och dessa väsen bildar tillsammans gudomens skapade kraft. Och när det gäller förhållandet till jorden, det är det också så att genom vissa gudomliga organ kommer det speciella krafter till jorden. Och det vill det här fallet säga genom kloter med kosmiskt medvetande. Martinus talar ju om att också kloten är levande väsen. Solsystemen är vintergatorna. Likadant som de bygger den andra vägen ner i mikrokosmos. Och likadant som gudomen för det mesta talar till människor genom människor. Kanske ibland människor som inte mänskliga väsen som är högre utvecklade än vi och som inte är inkarnerat på i en fysisk värld. Ja, då är det helt naturligt att gudomen talar till klotväsen genom klotväsen. Och Martinus talar om att det gudomliga skapar principet här är uttryck för vissa klot i ett center i Vintergatan. Och från dessa klot strålar de kosmiska impulser till jorden. Och där är en ny kosmisk impuls på väg. Och den skulle kunna stråla in på jorden. Men då ser vi ju att jorden ändå ligger i mörkret. Och vi ser att orsaken är symboliserad med dessa två stjärnor. Och de orangefärgade strålar som utgår därifrån. Från den stjärnan emot den andra. Och de symboliserar antingen två stater eller kanske bara två människor som på ett eller annat sätt visar intolerans och förer krig med varandra. Vi ser alltså att det är intoleransens princip i alla sina variationer som i någon mån, inte 100%, principen är vist här, men det kommer en hel del av det ljuset in på jorden och det finns väsen som tar emot. Om inte det var så, då kunde vi till exempel inte församlas här ikväll och tala om Martinus kosmologi. Men principen här är ganska mycket orsak till att bara begränsat ljus kommer in och att jorden därför ligger i ett andligt mörker och att den faktiskt är i brand.
i alla de variationer av krig, revolution, terror. Men inte bara det. Också helt in i vardagen, i de enskilda människors förhållande till varandra. Där det är vrede, surhet och bitterhet och hat och svartsjuka och mycket, mycket annat. Det är ju inte så många människor idag som tror på helvete i gammal medeltids uppfattning. På en sådan plats där människor efter domens dag eller efter döden skulle finnas och gå förlorat. Men även om de flesta inte tror på något sådant, då är ordet helvete ju inte något som man så att säga aldrig hör. Tvärtom. Både ordet helvete och satan och djävul och fan och så vidare, det är ord som används ganska mycket i dagligt språk, både på svenska och också på danska. Och helvete. Ja. Men vad visar det egentligen? Det visar att helvete är inte bara gammal mytologi. Men helvete är verklighet. Helvete är en realitet som många, många människor upplever. Vad betyder egentligen ordet helvete? På allnordisk, man kan möta det i den gamla nordiska mytologin, där heter det helviti. Och det betyder hels straff och hel. Det betyder det avstängda rummet. Så det betyder ju egentligen en form av fängsling. Men det är ju inte någon fysisk fängsling när vi talar om helvete. Men vad är det för en form av fängsling? Ja, Martinus talar om det som mentala fängelse. Talar om att när människors medvetande är på de våglängder som vi kallar vrede och hat och surhet och bitterhet och irritation och svartsjuka och ångest och depression och mycket, mycket annat. Ja, då är det egentligen så att människorna, de är i ett sådant tillstånd, då är de i helvete. För helvete är ett tillstånd. Och det är ett avstängt rum, så att säga. Men är det inte så att vi i många, många variationer möter sådana avstängda rum? Ordet hell på engelska, det betyder detsamma. To be held, det betyder faktiskt också att vara instängt. Så det är faktiskt en ganska stor visdom i det som sådana ord ursprungligen har betytt. Och tänker vi nu till exempel på sådana grupper av stater. Tidigare var det i synnerhet öst och väst. Men nu ser man hur Ryssland och Kina liksom fjärnar sig från varandra. Och Amerika och Kina försöker få bättre förhållande. Men det vill ju säga att det bara är en omplacering av de grupper som står emot varandra. Och så är det ju på det sättet många, många stater som står emot varandra. Och det vill säga vissa grupper inom mentala fängelser eller mentala murar. Men tar man inom den enskilda staten, ja, då måste man ju säga att det är alla dessa olika politiska partier, alla dessa olika sociala grupper och mycket, mycket annat, där människor också i grupper står emot varandra. Och ofta hör man, både när det gäller nationer i deras national-egoistiska tillstånd, att de menar att det är de där borta som är orsaken till att det hela är åt helvete. Och de andra, de menar att det är de här som är orsaken. Och när det gäller politiska partier, där hör vi ju mycket, både väl i Sverige och Danmark, om hur man kan skälla och säga hur de andra är orsaken till att det hela, ekonomin och så vidare, är åt helvete. Men går man inom den enskilda gruppen, partigruppen, eller det kan vara andra församlingar,
Där ser man också att det kan vara olika människor som har maktkamp om vem som ska vara den ledande och styrande. Och det kan vara intriger och sladder och mycket annat. Och där ser vi alltså hur det liksom är sådana båsar, inuti båsar, där det alla är instängda rum. Och det sista instängda rummet vi kommer till är den enskilda människans medvetande. I synnerhet när den människan, kanske i surhet eller vrede eller bitterhet, visar det mot andra människor. När det gäller staterna så kan de från deras områden ju skicka atombomber, neutronbomber och annat till dessa andra områden där de bor, som man menar är orsak till att det hela är åt helvete. Och de kan svara med samma mynt. Men när det gäller den enskilda människan, där är det ju i allmänhet inte fysiska vapen, men giftiga ord, sårande ord, som man skickar emot varandra, som kan verka dräpande och sårande på andra människors känslor och livsglädje och så vidare. Jag menar, allt detta, det är helvete. Så man kan säga att mänskligheten av idag lever faktiskt i helvete. Ja, man kan inte där säga att det hela bara är helvete. För det finns ju också människor som, även om de kanske från en grupp av andra människor eller från en annan människa inte möter vänlighet och öppenhet, då svarar de inte med samma mynt, men de visar vänlighet, de visar öppenhet. De försöker att få det bäst möjliga ut av en situation baserad på att deras medvetande, i alla fall i det ögonblicket, inte är helvete. Hur kan man då karakterisera deras medvetande? Ja, det har blivit karakteriserat någon gång av en riktig människa som sa: himmeliges rike finns inom eder. Likadant som helvete är tillstånd av speciella, mänskligt sett negativa våglängder, så är himmelriket ett tillstånd av mänskligt sett positiva våglängder. Och det är just en sådan kosmisk kemi, som Martinus kallar det, en sådan blandning av tankar och känslor i handling och sätt att vara i livet i vardagen. Det är det som är vägen ut ur helvetet och vägen fram till himlen. Och därför spelar varenda människa en väsentlig roll när det gäller förvandlingen av livet på jorden, från att vara den intellektuella djunglen som de jordiska människor har gjort livet på jorden till, en sådan intellektualiserad helvete, och till att den ska bli en värld där det verkligen finns fred och frid och frihet och jämlikhet och broderskap. Det skapas inte genom mirakler och inte heller genom diktatur, men genom den förvandling som så småningom pågår inom den enskilda människan. Vi har ju alla något inom oss som heter ett samvete. Och vad är egentligen ett samvete? Ja, när det gäller materialismen och rationalismen, som ju är dominerande på jorden just nu, i alla fall inom mycket, mycket stora områden, där är det ju så att efter materialismens livsåskådning, så är det primär, det väsentliga i världsalltet, det är materien. Och allt är egentligen materien. Men, säger man, materien har vissa biprodukter. Och det man kallar en subjektivt medvetande, ja, det är en sådan sekundär verkan av materiens reaktion. Och inte något annat. Och något helt tillfälligt.
Men det betyder ju att människan är reducerad till bara att vara något tillfälligt på jorden och inte något av speciell betydelse. Då är medvetandet i det perspektivet ju inte heller något av speciell betydelse, och samvete är inte något som är speciell betydelse. Man hör ju också att det är människor idag som säger, ja, det där med samvete, det är ju egentligen något obehagligt, för det ger dåligt humör. Ja, det gör det. Men det finns. Varför finns det och vad är det egentligen? Ja, det finns ju, kan man säga, två variationer av det. Den ena är baserad på något tillärt. Det börjar ju redan i barndomen. När föräldrar, de säger, ja, det får du inte göra, och det måste du göra. Och så gör man inte, och så måste man göra, och så får man, och så vidare. En form av dressur. Och så var det ju mycket, eller var det i synnerhet i alla fall tidigare, mycket både från föräldrar mot barnen, från lärare mot barnen. Men en vacker dag, när barnet kanske har kommit i pubertetsåldern, och dess självständighetsinställning och självkänsla har blivit mycket starkare, då frågar barnet varför. Och får det då bara den här pekfingern som svar och inte en förklaring, då går det sina egna vägar för att göra sina egna erfarenheter. Men allt det där med ett sådant tillärt samvete, det kommer helt tillbaka från mänsklighetens barndom. För det är ju det religionerna faktiskt bland annat har betytt. Religionerna har också haft en morallag, moralkodex. Och ifölje religionen och deras förhållande till det goda och det onda, till himmel och till helvete och så vidare. Ja, då var det ju så att om man inte just ville följa den lagen, ja, då kom straffen. Dels i det här livet och dels i livet efter döden med helvetes pine och så vidare. Allt det har faktiskt varit nödvändigt på primitiva utvecklingssteg i mänsklighetens historia. Men det är något som faktiskt inte bara barnen idag, när de kommer till en viss ålder, försöker göra sig fri av. Men också vuxna människor. På det sättet att man inte mer låter sig binda av dogmer. Binda av att man säger, det får du göra och det får du inte göra. Men fråga varför. Och om man då får svaret bara att Herrens vägar är, ja, vad heter det på svensk? Oansärlig, säger man på danska. Outgrundliga, tack så mycket. Att Herrens vägar är outgrundliga. Ja, men då är det också så att man inte belåter med det svaret, och så går man sina egna vägar. Och där är det så att väl är utvecklingen av naturvetenskap, utvecklingen av teknik i den förbindelse, och hela rationalismen ett led i mänsklighetens utveckling och har betytt mycket just för materialismen, för välfärdssamhället och mycket, mycket annat. Men som också forskare säger, etik och moral har inte något med naturvetenskap och teknik att göra. Och vi har utvecklat oss mycket, mycket på det området, och det har liksom blivit det dominerande i vår värld idag. Men etiken och moralen har inte utvecklats. Och när det gäller samvetet, ja, då är det att i tidigare religioner och så, baserat på religiösa känslor och religiöst instinkt, då var det liksom ett bestämt mönster människan hade, som också hade förbindelse med hennes samvete. Men idag är det liksom samvetet svävar fritt i luften. Man har liksom inte något att förbinda det med. Varför det är så? Det är därför att samvetet nu inte bara ska vara en form för dressur som säger att så
får du göra och så måste du inte göra. Men det måste komma inifrån, i den enskilda människan. Och här har vi en annan av de gamla former av religiös mytologi, nämligen det vi har lärt med att äta av frukterna på kunskapens träd på gott och ont. Det är inte en myte heller, för man kan säga att aldrig någon gång i jordens och mänsklighetens historia har man ätit så koncentrerat av frukterna på kunskapens träd på gott och ont som Adam och Eva av idag just gör. Men vi har ju inte hört att resultatet av detta skulle bara vara något förskräckligt till att något förintas eller så, men tvärtom har vi ju lärt att Adam och Eva, när de åt frukterna på kunskapens träd, väl skulle ge dem stora svårigheter. Men resultatet det skulle ju vara att de inte skulle dö döden, men skulle bli liksom Gud och lära känna skillnad mellan gott och ont och bli liksom Gud, eller som det står i den gamla engelska bibelöversättningen, liksom gudar. Ja, säger Martinus, men det är faktiskt det som för sig går med mänskligheten just nu. Men då kan man ju så ställa frågan, ja men varför finns mörkret, varför finns det onda? Vad är orsaken till det? Ja, allt vad som heter krig och försvar till exempel. Ja, var finns det? När det gäller försvar kan vi ju till exempel gå helt tillbaka till växtriket och se på en sådan rosentörn som vi ser här. Den är ju inte bra att få fingern i närheten av, och det kan vara ganska obehagligt för djuren också. Här ser vi alltså i växtriket en sådan variation av försvar. Och när det gäller angrepp, ja, det är du inte så i växtriket som i djurriket, men i djungeln till exempel, och överhuvudtaget när man ser ut i naturen på många platser, där ser man ju också att liksom finns en kamp mellan växterna från plats i ljuset och solen. Så man kan ju säga att det ju egentligen inte är något nytt. Går vi till djurriket, ja, då vet vi ju med rovdjuren som ju existerar i många variationer att det drävande principet dominerande i djurriket. Och som vi ser här, då är det ju också två djur som är konfronterade med varandra. Den svarta pandan där och Homo sapiens, som ju också är ett djur. Och som ju har blivit ledande och styrande på jorden. Men ju inte i kraft av skarpa tänder och klor och mycket, mycket stark muskulatur. Men därför att människan har utvecklats sin intelligens, den rationalistiska förmågan att ha överblick över orsak och verkan i många variationer, och har blivit ett sådant, ja, vi måste väl kalla det intellektualiserat rovdjur. Men vi ser ju att när människan inte kan använda sitt vapen och kanske här bara har den där, då är det inte säkert att mannen kan klara sig i förhållande till det starka rovdjuret där. Men att den jordiska människan är ett rovdjur, ja, det ser vi ju i många variationer. I allmänhet är det inte så att rovdjuren dödar väsen av deras egen ras. Men när det gäller Homo sapiens kan man inte säga detsamma. För det är ju så i krig, dessa två världskrig vi har haft i dessa hundra här på jorden, det där hade ju också varit människor av samma ras som har dödat varandra. Den gamla bilden vi ser här, jag har tagit med därför att
den visar något. Vi ser här i bakgrunden pojkarna som leker soldater. Men här ser vi ju att det har blivit verklighet. Och den unge mannen har kommit ut i den verkliga krig. Och vi ser hur han har dödat sin motståndare här. Men vad ser vi också? Vi ser han inte tycker om det. Vi ser att han har ett samvete. Vi ser att han väl har fyllt vanen och det som officerarna kommanderar till och så vidare. Men det finns något annat inom honom också. Vi ser hur mörkret nu börjar att bli bakgrund för något annat. För ljuset som börjar växa fram. För att han efter det som har hänt där i en kommande inkarnation kanske blir vattenvägrare och det blir mycket, mycket mer som han inte nämnt att göra. Han har som soldat och på annat sätt kanske i många inkarnationer blivit dödad och dödat andra. Men det är ju det som gör så småningom också genom själv att få bli lidande och smärta och svårigheter. Då börjar den mänskliga känslan att utvecklas. Och då börjar den också att bli en känsla för verkningarna av sådana orsaker och sådana orsaker. Och därigenom medkänsla med andra levande väsen. Ja, men det betyder att det intellektuella rovdjuret så småningom verkligen börjar att bli en människa. Men som jag sa, det är ju inte bara i det vi kallar krig. Och låt oss nu ifrån det tragiska se på något som kanske också är ett lite roligt perspektiv. Här är det ju bara vardagskrig. Dessa två män som vi ser här, ja, de använder ju inte fysiska vapen. Men det de säger till varandra, ja, det är ju faktiskt sådana giftiga pilar som gärna vill ha ska tränga in i den andras känslokropp. Det visar sig ju ibland att människor som kanske inte just är särskilt geniala när det gäller just att finna de mest giftiga sårande ord i en sådan situation, så är de faktiskt geniala. Ja, för det är ju utvecklat genom många, många inkarnationer. Så här ser vi också vad man skulle kunna karakterisera som två former av helvete. Men där man skickar vapen emot varandra och han menar att det är han som är orsaken till all eländet och svårigheten och till helvete. Och han menar att han är orsaken till det. Och då blir det krig. Intolerans. Helvete. Och vi ser ju här en man av samma våglängd. Men här ser vi också att för det ska vara krig, då måste det ju vara två parter som slåss. Men vi ser att den parten här slåss inte. Så det vi ser här är inte det instängda rummet heller. I det här fallet är det bara så att han väntar i lugn och ro och avbalanserar. Och hans medvetande som inte är full av hat eller vrede eller surhet eller bitterhet eller svartsjuk eller något liknande är avbalanserat och just baserat på denna balans mellan tyngd och känsla och intelligens. Då verkar den som ett sköld. Och det vill säga att allt det där som han säger, det tränger inte in. Det kan inte såra honom. Och när han där har blivit trött, så kanske han börjar säga något. Men inte på samma sätt. Men lugnt. Kanske bestämt. Han är inte sentimental. Han är inte det som vi på danska kallar tossegod. Men han har balansen och han hatar inte honom. Och han vill försöka efterråda om inte det skulle kunde ordnas på ett eller annat sätt så
just alla dessa explosioner som de här ser här skulle kunna övervinna. Så det vi ser här, det är faktiskt inuti. Men det är inte något som stänger av. Det är sköld i det här fallet, men senare då strålar både intelligensen och känslan. Och naturligtvis tyngt men avbalanserad av känsla och intelligens emot den andra mannen. Och det är faktiskt början till himmelriket som finns inom honom. Därför att han inte kan hata någon annan människa. Vi vet hur Kristus hängande på korset sa: Fader förlåt dem, de vet inte vad de gör. Det var inte något hat, ingen vrede, ingen bitterhet eller sådant inom hans medvetande. Även om han blev korsfäst. Det är dessa ord. De vet inte vad de gör. Det passar faktiskt i alla dessa fall. De vet inte vad de gör. Väl kallar vi oss homo sapiens, som betyder den vetande människan, men vi vet inte så mycket om livet och om oss själv och om meningen med livet. Tvärtom är det ju dominerande i vår uppfattningen idag att antingen är man religiös och baserat på dogmerna, eller också är man materialist och ateist, och då är det ingen mening med livet, men bara att man ska se på så mycket idag som möjligt. Men en väsentlig orsak till att till exempel, ska vi ta de skandinaviska staterna, där man ju säger från andra länder att vi här i Skandinavien är ganska högt utvecklade, vi har en hög social standard, och även om vi har arbetslöshet, ja då är det ju också när det gäller sjukvård och mycket mycket annat, ja då är vi ganska högt utvecklade. Men varför finns det så många självmord i de skandinaviska länderna? Varför är det så? Jag vet inte om det är så i Sverige, men det är det kanske, i alla fall är det så i Danmark. Att vi har inte möjlighet att få tillräcklig plats och tillräcklig sjukvård till alla dessa både psykisk och fysisk sjuka människor som gärna skulle in på sjukhus. Men det är ju något som är fint. Vi talar om frihet och jämlikhet och broderskap. Vi talar om socialism, om demokrati, om kommunism och som betyder gemenskap. Och när det gäller inte bara Skandinavien men andra länder, ja det är ju också så, också i de kommunistiska länderna, att det finns olika klasser. Det är fortfarande skilt i båtar. Och även om det är så, kan man säga när det gäller frihet och jämlikhet och broderskap, att det finns vissa områden där frihet, personlig frihet, en hel del utvecklats på jämlikhetens bekostnad. Det är ingen balans. Och så finns det andra där det är det andra hållet. För där är jämlikheten nästan blivit en mental, en anti-uniformering på den personliga frihetens bekostnad. Så det och det håller på den ena sidan och det håller på den andra sidan. Varför? Därför att det som verkligen skulle avbalansera frihet och jämlikhet, det finns det inte mycket av, nämligen broderskap. Varför känner människor inte sig som bröder, som syskon? Därför att vi inte vet så mycket om vad en människa är, vad ett levande väsen är. Det vi ser här på Martinus huvudsymbol, det är ju både ett mineralrike och ett växtrike och ett djurrike. En del av en utvecklingsspiral som faktiskt är utvecklingen, i synnerhet när vi kommer till djurriket och en idiotiska människosån, utvecklingen genom mörkret, invecklingen i materien. Men
alla dessa små vita cirklar som vi ser här, och det gäller hela vägen runt. Inte så att vi ska räkna hur många, för det är oändligt många, men det är levande väsens jag, som alla är en del av den stora vita skivan som finns som symbol bakom det hela. Och det vill säga att vårt jag är ett med Gud som ett jag. Att vi alla faktiskt är gudabarn. Barn av den eviga fadern modern. Eftersom gudomen inte är en man. Att när vi säger Gud han och framställer gudomen som en gammal allfader. Ja, då är det ju bara därför att vi lever i samhället där det maskulina principet har varit dominerande i ett patriarkat. Men allt det har ju också på att försvinna. När det gäller vårt förhållande till universum, det levande universum, då är det så att det är detta levande universum varuti vi lever och rör oss och är till, det har vi också lärt, som egentligen är vår fader moder. Och så i det perspektiv är vi ju verkligen syskon. Vi har alla våra rötter i den eviga gudomen. Och därför är vi också eviga väsen. Även om vi genom ett kretslopp är till från vårt perspektiv mineralväsen eller växtväsen eller djurväsen eller andra människor. Men när vi nu befinner oss här, då ser vi ju hur vi är övergångsväsen mellan det egentliga djurriket och det Martinus kallar det riktiga människor. Vi är faktiskt svingsväsen, halvdjur och halvmänniska. Men det är också därför att det finns en splittran inom oss. Det är faktiskt därför att vi befinner oss i helvetet. Det egentliga djurriket är faktiskt inte helvetet. Djuren är inte onda. De följer instinkt, men det är instinkt, lagen, djunglelagen i den värld där de är hemmahörande. Men här finns det Martinus karakteriserar med uttrycket djävuls medvetande. Och som dominerar på jorden just nu. Ja, men vad är djävuls medvetande? Djävuls medvetande är djunglelagen, den starkastes rätt, makt för rättprincipen, men i förbindelse med mänsklig intellekt och rationalism och själviskhet och därigenom är det ju så att det onda, det framkommer. Och det framkommer i förbindelse med medvetande. Djävulen är inte någonstans en sådan väsen med horn och svans och bockfot och så vidare. Det är en bra symbol just också på övergång mellan det djuriska och det mänskliga. Det är ju så att man skulle gärna vilja anbringa den som är orsaken till det någon annanstans än inom sig själv. Och då är det ju bra att han sådan satan eller djävul eller fan eller så att säga, det är han som är orsaken till det. Ja, men när vi tar bort något sådant och allt är Gud, så kommer ju frågan, ja men mörkret, det onda, är det också något som är en del av Gud? Och svaret kommer ifrån Martinus. Ja, det finns inte något som inte är en del av gudomen. Ingenting kan existera utanför gudomen. Det vill alltså säga att det så kallade onda, som egentligen bara existerar, inte ens i en sjättedel, men i en tolvtedel av en utvecklingsspiral, nämligen här, där vi befinner oss. Det är också en del av gudomen. Men är gudomen då också en djävul? Jag kommer ihåg att jag någon gång hade inviterats till en liten plats i Jylland, privat på en gård. För några kom till en större stad och hörde mina föredrag, och de ville gärna ha några av deras vänner skulle höra det också. Jag kom då dit, och så var det väl andra som är nyfikenhet
gärna ville vara med, som var ganska frireligiösa på ett sådant sätt som inte var särskilt fri. Och hen mot slutet av föredraget så var det en man som reste sig och gick så här ut av salen och hem till dörren och öppnade den, och innan han smäckade dörren efter sig så såg han på mig och så pekade han och så sa han: du är djävulens representant. Och så tog jag hem och så sa jag det till Martinus, så sa han: ja, det är det. För Gud och djävulen, det är ju samma sak. Men alltså i hans uppfattning, därför att det ju inte var särskilt dogmatiskt det jag talade om, ja, så var jag ju en sådan satans eller djävulens representant. Men vad är det egentligen det så kallade onda? Martinus säger, om han använder ordet det onda, alltid det så kallade onda, men egentligen säger han hellre det obehagligt goda. Han talar om det behagligt goda och det obehagligt goda. Och det obehagligt goda, ja, det är alltså det mörkret som har sin kulmination här. Och om vi inte fick uppleva den kontrasten till ljuset, då skulle vi överhuvudtaget inte ha förmåga att uppleva ljuset. Det blir bakgrunden för ljuset. Där vi såg människan i kamp med den svarta pandan, ja, där var det ju kamp från båda håll. Men där vi såg soldaten som hade dåligt samvete över han hade mördat en broder, även om det var en broder från en annan nation. Ja, där såg vi att mörkret nu har blivit bakgrund för samvetet som växer fram. Inte det samvetet som är baserat på att det får du inte göra, det måste du göra, men det som kommer inifrån i den enskilda människan. Och det är baserat just på vad människan får uppleva inom detta område. Vad du och jag är som människor, det är vi genom vad vi har lyckit oss till och gråkit oss till genom en rad av inkarnationer. Och hur mycket vi är människa, det är det avhängiga av vad vi nämns att göra emot vad nästa och vad vi inte nämns att göra. Men det som händer där, ja, man kan jämföra det med mycket av det som här i vintertiden är gömt under snön och jorden. Många små frö som har en viss näring med sig. Men så småningom så blir den näring som finns inom skallen där, den har de ätit upp, och så kommer spiren fram. Skallen har blivit för snäv och spränges, och spiren den växer upp emot värmen och ljuset. Men samvetet inom dig och inom mig är faktiskt en sådan liten spira. Man kan säga att genom den form av dressur som det tillärte samvetet var, det var en period i näring och något som kunde vara till gång för människan så länge hon kunde suggereras. Men när hennes intellekt utvecklas, då väcktes hon bort ifrån att kunna suggereras. Och då är det hon frågar varför. Och då är det hon själv måste göra erfarenheterna. Och då är det att spiren från fröet växer fram. Men du måste genom motstånd och mörkret innan det kommer fram och närmar sig redan jorden. En verkan av vatten och solens ljus och värme. Men då kan man ju fråga, när människor inte mer har blindtro och när materialism och ateism inte kan liksom ge näring till samvetet, hur ska människan av idag då få liksom den nödvändiga stöd och hjälp till detta? Ja, det är ju faktiskt därför den andliga vetenskapen kommer. Och många svårigheter är på väg genom detta, där vi lär oss känna skillnad mellan gott och ont och blir liksom Gud eller liksom gudar, nämligen på väg fram mot kosmiskt medvetande. Martinus talar om att det finns inte någon av alla
vi jordiska människor här på jorden, det kan finnas vissa primitiva som inte kan följa med i utvecklingen, som vill gå mycket, mycket fortare när vi kommer in i nästa hundra och så. Som kanske må inkarnera på ett annat klokt att de går vidare i deras utveckling. Men den största delen av den jordiska mänskligheten är alla på väg mot på detta klokt i kommande inkarnationer att få uppleva kosmisk medvetande. Men innan dess måste vi ju visa, inte bara genom att gå inåt i bön och meditation, även om det är väsentligt också, men också i det utåtriktade, att göra himmelriket till ett sätt att tänka och känna och handla, ett sätt att vara i förhållande till vår näste i livet i vardagen. Det är ju denna nästa kärleken som inte är sentimental eller tar sig godhet, men också är baserad på logik. Det är den som ska förvandla jorden till och bli ett riktigt människorike. Och utan ditt medarbetarskap och mitt medarbetarskap kan du överhuvudtaget inte för sig gå. Alltså är det viktigt vad som för sig går inom oss. Och hjälpen kommer också. För dessa impulser som vi också såg på den första bild, de kommer från gudomen via organer som passar till jordklotet och till den jordiska mänskligheten. När det gäller den förvandlingen i utvecklingen från mineral till riktig människa, där vi befinner oss här, på vägen ut i djurriket till att bli riktiga människor. Där ser vi ju här, i dessa sex färger, det Martinus kallar de sex grundenergier. Där instinktenergin är dominerande i växtriket, ser vi här den sin högsta utveckling. Därför symboliserar Martinus växtriket med instinktenergin, med dens röda färg. Och när det gäller djurriket, där ser vi hur tyngd energin dominerar. Hur de alla har deras kretslopp från ett latent stadium genom två stadier utveckling fram till kulmination. Och därefter två degenererande stadier. Men så att de inom detta område här, i varenda dessa riken, där det hela tiden är en som är dominerande och det finns en som är på väg mot att degenerera, en som är mycket degenererande, en som är latent och en som är på väg och skulle vara den bärande, och en som också är under stark utveckling, även om det är lite mindre än den här. Och där vi befinner oss här, det är instinkten mycket degenererande. Och vi behöver inte så mycket mer. Tyngdenergin som är dominerande i djurriket, och det är ju den också som ligger bakom den dräpande principen. Ja, den finns ju också starkt hos den jordiska människan. Men det är inte så att den bara ligger bakom den dräpande principen. Det är ju universums värme och just den energin som går inifrån och utåt. I motsättning till känsloenergin som är symboliserad med den gula färgen, det är den bindande energin. Allt som är kraft i universum är faktiskt baserat på förhållandet mellan dessa två energier. Det som till exempel är vår temperatur och vår förmåga att röra kroppen och så vidare, det är utvecklat så att instinkten ligger bakom som automatfunktion, och allt det är ju något vi överhuvudtaget inte behöver tänka över. Och då kan vi så använda vår tanke, vår intelligens till något annat. Och det är ju en relativt ny energi som bara har börjat att utvecklas lite grann, även om vi tror vi är mycket, mycket intelligent. Men den mänskliga känslan, den kan ju dels vara självkänsla och en känsla av, ja, själviskhet och detta man gärna vill spela roll och dominera och så vidare. Men det kan ju vara medkänsla, samkänsla, kärlekskänsla också. Och när det gäller intelligens, då är den en neutral energi.
som kan användas dels i själviskhetens tjänst och i förbindelse med tyngdenergins drävande princip. Och det är just det som är djävuls medvetande. En viss intelligens och en självkänsla och tyngdenergi, det ligger bakom national egoism, där man också vill försöka att skapa per intelligens bättre och bättre vapen för att försvara sig. Och vi har ju hört att den bästa form för försvar, det är angrepp. Det sa Hitler. Och när det gäller tyngdenergin ska vi inte tro att den i sig själv är en negativ energi. Det är den inte. Det är ingen av energierna som är det. Men det är frågan om det är den energi som behärskar människan. Eller det är människan som behärskar energin. När man blir förbannat, då ska man inte först tänka mycket koncentrerat. Det kommer helt av sig själv. Det visar ju att det är en förmåga som har utvecklats, ja, faktiskt helt från djurriket, från rovdjurens explosion när de överfaller deras offer och så vidare. Och det är samma energi som finns i en bomb. Men det är också samma energi som finns i en motor. Men där är den ju behärskat. Så den kan användas till ett nyttigt förmål. Men när det gäller den energi, då måste den bindas av känslan. Men tillsammans med intelligensen. Så där har vi detta med att finna den balansen. Broderskapets balans. Baserat på medkänsla, samkänsla, kärlekskänsla. Detta att man på samma gång också med sin intelligens börjar fatta att jag kan inte bara i tillstånd där jag är tillräcklig för mig själv leva och vara till gagn för någon. Jag måste ju öppna och ha en växelverkan. Men det är ju så att hela naturen och allt vad vi är omgivna av är ju nödvändigt för att du och jag kan leva. Och då är det ju nödvändigt att vi har ett positivt, gott förhållande till naturens krafter, till våra medmänniskor och så vidare. Men därför är det ju så att vägen till det mänskliga, det är utvecklingen av kärlekskänslan tillsammans med intelligensen. Det Martinus kallar intellektualiserad känsla. Och det är det som binder tyngdenergin, som då blir en positiv, dynamisk, skapande kraft till gagn för helheten. Men hur ska vi lära att övervinna intoleransen? Ja, Martinus säger att det bästa det är ju att man verkligen kan lära att fatta att varenda gång vi säger, det är hans skuld och det är hennes skuld och det är den skuld och deras skuld och de andras skuld. Ja, men då verkligen fattar att man säger det därför att det är gammal vana. Men att det är fel. Att ingen av oss någon gång upplever något annat än vad vi själv är den innerste orsaken till. Men börjar människan verkligen att fatta det? Ja, vi har ju karmalagen i Indien. Vi har ju också lärt inom kristendomen att som en människa sår får hon också skörda. Men är det inte också bara religiösa dogmer? Ja, men lär vi inte också från vetenskapen att allt är kretslopp. Kretslopp inom kretslopp. I solsystemen och vintergatorna. Och ned i materien, till exempel in i vår egen kropp, i organen och cellen och molekylerna, atomerna och elektronernas världar. Är det inte så att när vi nu har vinter, ja, så är vi en del av ett kretslopp. De efterföljs av våren och så kommer sommaren och så kommer hösten och så kommer igen vinter. Och går vi i ett mindre kretslopp, ja, så har vi dag och natt dögn kretslopp. Vi ser ju hur också det är kretslopp inom kretslopp. Och så har vi en människas liv där barndomen faktiskt är samma sak som vintern. Allt det som ska komma fram till våren och till sommaren,
det är ju inte framme nu. Det betyder inte att det inte finns. Det betyder att det i en mer eller mindre latent tillstånd, då finns det i jorden och inuti träden och buskarnas grenar. Och när tiden är mogen så spirar det fram. Ja, men det är inte så att det av talanger och förmågor som ännu inte är helt framme i barnets medvetande, det kommer fram i ungdomens vår. Och det kommer fram till mogenhet just i den mogna åldern, där man skulle stå på toppen av det man kan förmåga i en inkarnation. Och därefter kommer hösten, nämligen ålderdomen. Och där är det ju så att människor tror att så kommer döden. Men där Martinus säger, men det finns ingen död. Inte på något annat sätt än man kan säga att här där vi befinner oss just nu, det kan man kalla de dödas rike. Därför att människor tror mer på döden än på livet. Och att människor skickar ut mer dödsenergi än livsenergi. Men det vi kallar döden, det är en organism med förnyelse och en del av ett kretslopp det också. Efter våren kommer på nytt en vinter. Det betyder inte att vi då på en gång går in i en ny inkarnation, en ny barndom. Nej, där finns det en del av ett kretslopp på andra sidan. Där är det så att mellantillståndet, det första tillståndet i livet efter döden, det kan man kalla ett vintertillstånd också. Där man liksom ska lära och vänja sig vid livet i de andliga världar. Där skyddsandarna kan hjälpa. Och där det kanske också finns en form av själseld eller helvete. Men bara om människan när hon dör har negativa tankar och känslor och hat och vrede och surhet och bitterhet mot andra, eller dåligt samvete eller något sådant. Ja, men då kan den första tiden efter döden människan vara instängd i sitt eget negativa medvetande, sitt mentala fängelse av negativa tankar och känslor. Men det kommer människan ju ut ur igen. Hjälpeprincipen, födelsehjälperna, skötsandarna kallar man det också med ett gammalt uttryck. De kommer och hjälper. Och då är väsendet en tid, också en ljusets värld i mellantillståndet. Och också genom de höga världar, som också där, liksom en vår och en kulmination, en sommar, kulmination av ljuset i andliga världar, så mycket man kan uppleva med det medvetande man nu har. Och därefter att man liksom har blivit mätt av det, därför man känner att man kan inte ta mer, att ens glas har blivit fullt. Och då är det liksom att man på nytt längtar emot den fysiska värld för att komma vidare i sin utveckling. Alltså vi ser också där är det kretslopp efter kretslopp, men det är kretslopp där alla erfarenheter, allt vad som människan upplever, inte är något som försvinner, men något som är koncentrerat inom hennes övermedvetande, inom ödeselementet. Så även om den fysiska kroppen dör, då finns de psykiska kropparna bakom och bär medvetandet. Den fysiska kroppen som många människor identifierar med sig själv är bara en enskild kropp. Och ändå en som utskiftas vid den processen vi kallar döden. Men bakom finns alla de andliga kropparna. Och bakom dem finns det levande väsens övermedvetande jaget med sitt urbegär som strålar in i moderenergin. Och vad betyder urbegäret? Det betyder det levande väsens eviga längtan efter att uppleva liv. Efter upplevelse och manifestation. Urbegäret är inte en speciell vilja till något sådant eller något sådant. Nej, det är först när urbegäret genom moderenergin kommer i förbindelse med instinkt, tyngd, känsla, intelligens, intuition och minne, som är rotfästat i det Martinus kallar spiralcentra inom ödeselementet. Och där är det ju så, i förhållande till denna värld,
rörelsernes värld, tidens och rummets och alla kretsloppens värld. Att allt vad väsen har gjort är erfarenheter och utvecklat talanger och förmågor, det är koncentrerat här. Och därför också detta väsens speciella tillstånd av hunger och mättnad. Hunger mot något sådant och mättnad av något sådant. Och när då från jaget, vårt eviga jag, varigenom vi är ett med gudomen, ett med hela universum. Att det du begär och moderenergin påverkar spiralcentrene. Där inom detta område alla talangkärnorna finns. Och inom varenda område finns talangkärnor för alla de andra grundenergier också. Där kommer det så till att människans viljekraft och längtan blir efter något speciellt som det hungrar efter och något annat som det längtar bort ifrån och är mätt av. Och det spelar ju sån roll också när väsendet inkarnerar på nytt och har medfödda talanger och förmågor, för det är ju koncentrerat inom det området här. Och ju bland annat därför att vi har utvecklat oss helt genom år miljoner från växtrike, genom djurrike, högre djur, även om det inte har varit på detta klot, primitiva och högre utvecklade jordmänniskor. Ja, men det har vi ju alla dessa gamla vanor där det någon gång var nödvändigt med aggression, där det någon gång var nödvändigt med intolerans, med hat och vred och angrepp och försvar och så vidare. Helt fram till som vi möter det i det gamla testamentet med Moses och Moselagen och öga för öga och tand för tand. Men i nya testamentet, som är kontrasten till detta, där hör vi att vär den som dödar med svärd kommer själv att dödas med svärd. Och då hör vi att Kristus säger, det blir sagt till de gamla, öga för öga och tand för tand. Men jag säger er, du ska älska Gud över alla ting, hela ditt hjärta och hela din själ, och din nästa som dig själv. Ja, men det är en helt ny världsepok, en ny, helt ny impuls som har kommit in i världen genom detta. Men Kristus kunde ju inte tala om allt detta på ett intellektuellt sätt. Det kunde han, men han fick tala i liknelser, för det var det enda människor kunde fatta. Men han sa, jag har mycket mer att tala om för er, men ni kan inte bära det nu. Och så fortsatte han med att säga, men talsmannen, sanningens ande, som fadern ska skicka er, ska taga av mitt och giva er och berätta om de kommande tiden. Och det kommer naturligtvis när tiden är mogen för det. Och att det inte är en man med auktoritet som man blind ska tro på. Det sa Kristus ju därigenom, han sa att det som någon kommer och säger han är i kammaren eller han är i öknen, då tror det inte och går inte dit. Ja, men vad är det sanningens ande? Ja, det är naturligtvis efter att sanningen har börjat med utvecklingen av naturvetenskap och förståelsen av materien in i vår egen kropp och i naturen kring oss och lagarna där. Ja, då måste naturligt därefter följa en andlig vetenskap som berättar om de andliga lagar och om vad det levande väsendet egentligen är och vad det är på väg emot. Och det är ju faktiskt det som är den andliga vetenskapens uppgift, som kommer i olika variationer till jorden nu, för att människor kan lära och känna sig själv, inte i egoism och navelskådan, men genom att förstå att du och jag är del av en helhet. Och det väsentliga, det är hur vårt förhållande till den helheten är, och att vårt förhållande till den helheten som egentligen är Gud är att älska Gud över alla ting, hela sitt hjärta och hela sin själ. Och att älska sin nästa är samma sak, bara i två olika perspektiv. Och att älska sig själv, ja, men det är ju egoism, det får man inte göra.
Nej. Och vara sig själv nog. Självtillräcklighet, det är egoism. Och då är det en människa som överhuvudtaget inte har förmåga att älska. Men det är nödvändigt för att kunna älska Gud och älska sin nästa också att älska sig själv. Och det vill ju säga att skapa genom den kosmiska kemin blandningen av sitt medvetandes energier just sådana förhållande som kan vara till gagn både för vår näste och oss själv. Men därigenom blir vi ju en gudomens medarbetare och medskapare i skapelsen av himmelriket eller ett riktigt människorike på jorden. Här ser vi evighetsdimensionen. Nu har jag talat mycket om alla dessa rörelser i materien i tid och rum. Men du och jag är ju stillhet och rörelse. Och det som förbinder stillheten och rörelsen, ett treenigt princip, skaparen och skapar upplevelsesförmågan och det skapte. Och det skapte, det är kretslopp inuti kretslopp. Evighetsdimensionen, evighetskroppen kallar Martinus det också. Men det är faktiskt en bild av dig eller mig. Så som vi är om vi ser det i de kosmiska principers perspektiv. Och det vill säga att allt vad som utgår ifrån vårt jag baserat på urbegäret som ligger bakom den högsta elden som är själva universums skapade kraft och sexualismen i sin högsta potens. Det förbinder sig med moderenergin. Och när vi ser att var och en av dessa kretslopp är indelad i sex olika områden, så betyder det ju att de sex grundenergierna är olika vibrationer av moderenergin. Den ligger bakom. Men vad vi ser är ju att all energi som utgår från det levande väsen, antingen det är mindre eller det är större kretslopp, det är energi som återvänder. Och det vill säga att vi alla får skörda som vi har sålt. Och det betyder att ingen av oss kommer att uppleva något annat än vad vi själva är den innaste årsaken till. Alltså om man nu möter en annan människa som är mycket vred eller sur och bitter och svår och växelverkar med, men då är det i verkligheten så att gudomen, inte som straff, gudomen är ingen satan eller djävul till det perspektiv. Men det vi kallar satan eller djävul, ordet satan betyder motstånd. Och det är det att gudomen just här, där samvetets spira ska växa fram upp mot ljuset och värmen, att vi måste möta motstånd. Och vi har lärt och gjort det mycket att övervinna motstånd med intolerans, med krig, med vrede, med hat, med dödande krafter och med lögn och med mycket, mycket annat. Men nu måste vi lära att övervinna motstånd med visdom och kärlek. Men när vi gör det, när vi försöker att så det genom våra energier, betyder det att vi kommer att skörda det också. Och när det gäller ett sådant kretslopp till exempel, där vi ju ser att det finns flera sådana kretslopp av samma våglängd, där kan man liksom se hur de bildar en cirkel. Men när vi liksom där har kommit i ett kretslopp, då förnyar man det med en större kretslopp. Det vill säga utvidgande av medvetandet i ett större och större perspektiv. Och bakom det ligger, jag är den som jag är. Det fasta punktet, det eviga nuet, varigenom var och en av oss är ett med gudom. Och den skapade kraften och högsta elden, den strålar ut ifrån varenda levande väsen. Antingen det är ett atom nere i mikrokosmos, eller kanske ett levande väsen som är inuti atomkärnan. Eller det är ett klot, eller en vintergata, eller en supergalax. Det är inte det med storleken som är det väsentliga. Det är ett nödvändigt perspektivprincip
på basis av vilket de levande väsen bildar universer och materier för varandra. Men det är inte så att gudomen är mer koncentrerad på ett atom än på en vintergata. Eller mer på en vintergata eller på dig och mig. Nej, gudomen är bakom det hela. Och alla är vi lika nödvändiga. Men det väsentliga för oss nu, det är ju att vara med om att skapa den livsförnyelse. Vara med om att skapa oss själva som människor. Vi ska bli gudomliga medarbetare och medskapare i universum. I kommande miljoner och miljarder av det vi kallar år. Men innan dess måste vi vara med om att förvandla oss själva till människan i Guds avbild. Efter Guds liknelse. Och det vill jag säga, inte bara baserat på att vi är den treeniga principen, men på att de energier som strålar utifrån oss är inte bara nästa kärleken, men all kärleken. Får jag be om den nästa bild? Och, jag kommer på så många platser där jag ska be om det. Här ser vi då mörkret, de dödas rike, helvete, Ragnarok, det som vi faktiskt upplever nu. Och principen, ja, det är ju den också från inkarnation till inkarnation, att så vrede och hat och surhet och bitterhet i många variationer, då får man också skörda. Principen är de två svärd man ser här. Att man, även om man kanske möter något från en tidigare inkarnation man har sått tillbaka i det förflutna, svarar med samma möt. För det är han som är orsaken till helvete, tror man. Man vet inte att all krigsorsak är inom den enskilda människan. Men därför måste fredens orsak ju också bli inom den enskilda människan. Och när det gäller detta har vi den teckningen här av Vitus som snart... Det är snart många år sedan han lämnade den fysiska världen, den unga danska tecknaren. Som inspirerad av Martinus gjorde huvudet här som jag så har försynat med text senare. Och det vi ser här, ja, det är ju djävulsmedvetandet symboliserat. Och början till det mänskliga. Själviskhet, vrede, maktsjuke, alltså önskan om makt och önskan att dominera och spela roll i förhållande till andra, oärlighet och detta att besidda materien och äga och döma andra, en sådan smålighet och svartsjuke och hänslöshet och stridbarhet och detta att begära, och också när det gäller nationalism i betydelsen national egoism, öga för öga och tand för tand, intoleransens princip. Vi hade alla inom oss i större eller mindre mån. Men det gäller om det är ju att likadant som man på andra sätt har en vana som man vet att den är inte så bra, ja, så försöker man att övervinna det. Och det är ju genom inte att använda den, inte bruka det. En arm, om man inte använder den, då blir den vissen. Ja, men det gäller alla dessa delar av vårt medvetande. Att just genom inte att vilja använda det, då degenererar det så småningom. Och när det då gäller osjälviskheten och det att behärska sina tankar och känslor, behärska sig själv och detta, och inte kräva så mycket beskedenhet på danska, vad heter det på svenska? Kan någon säga det? Ja. Och ärlighet och frigjorthet. Och så kommer något mycket, mycket väsentligt också. Sinne för humor. Inte att ta varken sig själv eller andra allt för högtidligt. Jag vet många som kanske den första gången de mötte Martinus blev lite besvikna. För de trodde ju alltså skulle de möta en sådan ärvärdig och högtidlig gammal gubbe. Och så tvärtom. Så möter de en människa som är full av gott humör och livsglädje och har mycket, mycket sinne för humor. Jag glömmer aldrig någon gång i Århus. Martinus hade hållit där Jylland, i största staden i Jylland, ett mycket allvarligt föredrag och mycket gripande föredrag. Och många, mycket folk var där. Och efteråt så gick vi till en restaurang.
för att få lite te och kaffe. Och det var just i Århus en man som var så full av humor och roliga historier och så vidare. Och Martinus tyckte så mycket om honom. Och strax vi hade satt oss vid bordet där i restaurangen, så sa han till mannen som vi alla kallade Melle. Så sa han: så Melle, nu må du börja med dina historier. Och Melle han började. Och Martinus han skrattade. Och det gjorde vi alla. Och Martinus var den som skrattade allra högst. Och då såg jag på en gång i ett hörn av restaurangen. Där satt två äldre tanter som hade varit med till föredraget. Och visst har blivit mycket gripna av föredraget. Och man såg tydligt på deras ögon och på deras öron som liksom blev större och större. Att de var mycket förvånade över att Martinus satt där och skrattade. En sådan helig man, en sådan man som arbetade med kosmologi och så vidare. Och när Martinus upptäckte dem där borta i hörnet, så gjorde han så här och med ett leende och vinkande och strålande leende till dem. Och så kom leendet från deras håll ju också. Men det visar just detta att många människor hade den uppfattningen att om man är intresserad av och koncentrerad på något religiöst, ja, då ska man inte skratta. Martinus säger att människor skrattar allt för lite. Det är mycket hälsosamt att skratta. Inte detta man ska skratta av en annan, så det är något som blir obehagligt. Men det är ju också en annan sak. Men humor och just sinne för humor, det är något mycket viktigt. Också detta med en konstnärlig inställning. Ja, men vi är ju inte alla konstnärer. Vi är alla blivande konstnärer i alla fall. Men vad vill det egentligen säga? En inställning till tillvaron som är konstnärlig. Ja. Om en målare ska måla en tavla, då är det ju inte så att han eller hon börjar med en liten detalj i ett hörn och först gör den detaljen färdig. Och så en nästa detalj och så vidare och så där. Men gör en skiss som just ger en helhet, en upplevelse av helheten. Och det gäller ju all konst. Ja, men det betyder en konstnärlig inställning är ju bara en inställning som är inställd på att få ett överblick över det man har med att göra. Och på samma gång också att fatta att det som konsten egentligen är ju detta. Att man på ett speciellt sätt har förmåga att ge uttryck för sina upplevelser. Och det kan vara med ord, och det kan vara med färger, och det kan vara med toner. Och det kan vara bara genom sitt sätt att vara i livet i vardagen. För det är ju det som är målet för all konst. Levnadskonst. Att göra själva sitt liv i denna fysiska värld till ett konstverk till glädje och inspiration för omgivningen. Och det betyder ju också att tålamod och överbärenhet med att han är så och hon är så och att de är så och att de är så. För det betyder ju något att veta att inte någon av oss just nu kan vara annorlunda än vi är. Och det är inte din eller min uppgift att förvandla honom eller henne. Vår uppgift är att arbeta med oss själva. Och på samma gång att fatta att den människa som kanske är sinnessjuk och den människa som kanske är mycket obegåvad, att den människa som kanske är full av trång till att ljuga och så vidare, ja, men de står på en toppen av deras utveckling. Och det finns erfarenheter de ännu inte har gjort. Och de kan inte tänka och handla utifrån sådana erfarenheter. Är det en sinnessjuk tillstånd, ja, då kan de ha skapat en kortslutning i deras medvetande i en tidigare inkarnation eller i denna. Och det kan vara orsaken till det. Men det är något som de kommer att övervinna igen. Och det är inte någon av de människor vi möter som inte är på väg mot kosmisk medvetande. Och det är inte någon av de människor vi möter som vi inte på ett eller annat sätt kan lära något av. Om vi är öppna. Om vi verkligen fattar. Det är också gudomen jag möter i det djuret. I den växten. I den människan.
detta också veta. Att så som vi arbetar med energin när vi skickar ut i universum, så följer energin i lagen och kommer tillbaka till oss på ett liknande sätt. Ja, men det vill säga att vi vill gärna vara fri av helvetets verkan. Då är inte, nu finns det inte någon annan väg än att skapa himmelrikets orsak. Och skicka det ut i tankar och känslor och handlingar i sitt liv i vardagen. För därigenom kommer man nämligen på samma gång så småningom att skapa ett beskydd. Det är det som är syndernes förlåtelse sett i kosmisk perspektiv. För det är ju inte meningen att även om man har dödat 100 000 människor tillbaka i tiden och snytt och bedraget och så vidare andra människor och har gjort det, när man inte kan ens göra det mer, då är man inte mer på våglängd med den delen av sitt förflutna. Och då betyder det att vibrationerna i auran verkar som ett sköld. Så det är inte något som kommer att verka tillbaka som öde, obehagligt öde eller karma. Det betyder ju en förvandling av vibrationerna som utgår från människan, från djävulsmedvetande eller helvetes vibrationer, till sådana vibrationer som är himmelriket, hjälpsamhet och önskan om fred och frid och kunna giva och internationalism. Det är det man förstår, att även om vi kan vara medlemmar det ena eller det andra och så vidare, det betyder inte så mycket. Det vi egentligen är medlemmar av, var och en av oss, det är mänskligheten. Och att göra det verkligen till en förening, till jordens förenade nationer, till den förenade mänsklighet baserad på broderskap, det är vår uppgift. Att älska Gud som finns bakom det hela, överallt, av hela sitt hjärta och hela sin själ, och sin nästa som sig själv. Toleransens och förståelsens princip. Och till slut ett par bilder ännu. Martinus förklarar att det är med vår nästa, det är inte bara andra människor och djuren och växterna, och också vårt förhållande till jordklotet där vi inte skapar förorening och så vidare. Men bakom all den föroreningen, där existerar ju faktiskt den egentligen orsak till föroreningen. Det är en förorening i människans medvetande. Och det jag talade om som elektriska kortslutningar, som kanske kan föra till sinneslöa tillstånd eller sinnessjukdom eller psykiska sjukdomar av olika art, psykosomatiska sjukdomar. Ja, det är detta, att när vi skapar helvete i vår tanke- och känslovärld av negativa tankar och känslor, så strålar det från vårt kraftfält eller aura in i strålkroppen vi har, in ut i den fysiska kroppen. Det är den som gör den fysiska kroppen levande. Det är den som lämnar den med den processen vi kallar döden. Men därigenom strålar dessa krafter in i hjärnan, in i centralnervsystemet, och strålar där ut och uppmagnetiserar blodet och går runt till alla organer, celler, molekyler, atomer, elektroner, vibrerar i tomrummet mellan partiklarna i det universum som är vår fysiska kropp. Och om det då blir till vana med surhet, med bitterhet, med depression, med ångest, med hat, med vrede, med irritation, så betyder det att vi faktiskt skapar ett klimat inom oss själva där det kanske bara i början var en disposition till en sjukdom. Ja, där skapar vi baserat på dessa vanor så småningom psykosomatiska sjukdomar. Om det är i magen som magsår, eller om det är i hjärtat, eller i förbindelse med lungorna, eller med huden. Det finns ju många möjligheter där vissa dispositioner kan finnas, och där det faktiskt är mikrokloder inom vårt universum stöter ihop och för skräckliga katastrofer som för sig går där. Men det motsatta,
kan för sig gå också. Och det vill säga att där människans medvetande, på trots av vår värld, är som den är full av förtroende till gudomen. All livsglädjen strålar ut ifrån människan själv, också genom att hon älskar också de som är obehagliga mot henne. Därför hon förstår att de kan inte vara annorlunda. Och de är redskap för att hon lär något igenom dem, så de egentligen får vara tacksamma för det de lär därigenom. Det är något av det motstånden man måste lära att övervinna med kärlek och visdom. Ja, men då betyder det att speciella vibrationer kommer att genomstråla nervsystemet, uppmagnetisera blodet och där faktiskt vara med och skapa en mycket hälsosam och bra tillstånd också i den fysiska kroppen och för den näste som är våra organer, celler, molekyler, atomer, elektroner, allt vad som lever och röras och är till inom det här universum. Ja, men det betyder att då är vi på våglängd med gudomens allkärlek. Och det vill säga att då är vi på väg mot någon gång också hit och skulle kunna behärska de psykiska krafter i en fysisk organism. Mycket, mycket mer vi kan göra idag. Ja, så mycket är vi någon gång också baserat på att mannens feminina pol, som har sitt säde bakom hjärnan, där kvinnans maskulina pol har sitt säde, och dessa blir avbalanserat, ja, då ska vi kunna materialisera och dematerialisera, behärska materien. Men det är klart att om människan kunde göra det innan all kärleken existerade inom hennes medvetande, ja, då skulle världen se förskräcklig ut. Och då kommer vi fram till den sista bit, som faktiskt symboliserar den färdiga människan i Guds avbild efter hans liknelse. Och det vill säga Kristus medvetande. Men Kristus är ju inte bara Jesus från Nazaret, som för ungefär 2000 år sedan var inkarnerad på jorden. Kristus väsen finns det miljoner av, 8 miljoner i de höga andliga världar. Men det var alltså speciellt Kristus väsen som hade en speciell uppgift i förhållande till mänskligheten genom sin inkarnation som Jesus från Nazaret. Och det Martinus gärna vill göra med sitt arbete, ja, det är faktiskt att visa att moralen, etiken i allt det som Kristus har visat med sitt liv och genom sin död på korset och i sina geniala liknelser, bergspredikan och så vidare, det är sanningens ande. Men då var människor inte mogna för att fatta det, baserat också på intelligens och på logik och inte bara religiöst instinkt och känslor. Men det är något som fler och fler människor nu liksom måste ha för att fatta det hela. Och därför kommer kosmologin till människorna. Även om Martinus säger att hans person spelar ingen roll. Och det finns ju något som kommer från andra håll också. Men det väsentliga för den enskilda människan, det är ju detta. Inte att svara helvetes energierna, djävuls medvetandes energier med samma mynt, men att vända den andra sidan, den mänskliga sidan till. Det är det som så småningom vill få jorden ut och det tillståndet vi såg på den första bilden. Och mörkret som här liksom är symboliserat vid vad man kan tänka som andliga moln, det kommer att försvinna. Men det är baserat på att ha vårt kors och följa honom. Men vårt kors, det är ju den här fysiska kroppen som vi är inkarnerade i.